Hey guys, how you guys doing today? Welcome back to my channel, Camera Reaction. So I want to do something new today. I will be reacting to a TV show recommendation called The Young Royals. So this will be the first episode. I will try my best to go in and out with the fair use act of using the shows. So 50 minutes usage. So yay! It looks really exciting from the trailer I've seen. So this guys will be The Young Royals. Prins Wilhelm. Oh, he is stressed out. Prins Wilhelm, bilen är här nu. Vi måste åka så fort som möjligt. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Now we're at the club scene. Oh, so he's remembering what happened. Okay. Oh, he's a young royal. Oh, so he's a prince. Ooh. Ooh. Not that violence. Oh. Ooh. Ooh. Oh, mess up that pretty face. Ma'am, he is not hearing anything you're saying. Vad är det här för något? Det är ett förlåttal till nationen. Ärligt? Ja, ärligt. Nej. Drottningen hälsar att det är någonting som ni måste adressera själv. Därför har jag tillsammans med mina föräldrar beslutat att omgående börja på Hillerska riksinternat. Ja. Det stämmer inte, jag har inte snackat med mina föräldrar överhuvudtaget. Nej, jag är ledsen men det är redan bestämt. Oh no, he Seriöst? had to När go come bestämdes with det här? apology Jag har alla mina vänner to the här. public. Spelar det någon roll vad jag tycker eller? It probably be like one of those Jag vill inte typical gå på något fucking TV shows internat. where he messed up and he had to go to a school abroad. Ja. Det kommer ju vara uppenbart att jag inte menar vad jag säger, pappa. Nej, men det måste ju liksom... See? You gotta make an apology to the public. För vad? You can't be doing that, Prince. Men vi kan inte ha fler journalister. Nej. That must be the mother. Mamma, jag tänker inte börja på något internat. Det är redan bestämt. So I told you he's going to a boarding school. So it's one of those typical movies. I mean, series. Ska inte jag få bestämma hur fan jag vill leva? Jag vill leva ett vanligt liv! Om inte vi kan skydda dig från såna här situationer så får Okay. vi se till Our att modern, situationerna inte hippish, uppstår. outspoken. Speak your Healer ska komma och truth. hjälpa Say dig your att komma in i mind. rutiner And och få forever rätt hold your umgänge. peace. Sluta! Vi har gått på skolan i generationer och det var fel av oss att låta dig välja ett vanligt gymnasium själv. Även om det That must be his dad there and his older brother, I'm assuming. ansvar. Och kom ihåg, att vara prins är inte ett straff, utan ett privilegium. Look at him. He feels so out of place. I can't. Då går det bra. I can't. Sure, they had to get you get it for the kid. They had to get you camera ready. Varsågod och börja när ni är redo. Okay. It's the apology. Ja, jag... Okay. We're waiting. Jag vill... Okay. Your prince, for God's sake, get the words out. Jag vill börja med att säga att det finns ingen som är mer besviken Not på mig buying it. än min familj. Och framförallt jag själv. Det senaste året har varit mycket tufft Not för buying mig. it. Då jag efter min konfirmation förra sommaren har börjat inta en mer officiell roll som prins. Det har ökat
pressen på mig och resulterat i att jag har agerat ansvarslöst. Jag ber om ursäkt för detta och försäkrar er om att det inte kommer att hända igen. I don't really think this apology is even sincere. It's most of the fact that he got caught and now he had to told what to say, so that's making him upset because he's a prince. Att fortsätta min skolgång där. Ooh. That was a good edit. But it started, guys. Young Royals. Oh, I need this soundtrack. Get to see the boys over there kayaking. Okay, come on, brother, with that chorus. Okay. Come on, schoolgirls. Oh, bring me back to private school back in Jamaica. Oh, I know their food tastes really good at this school. Imagine what they're eating for lunch. Vad roligt att träffa kronprinsen igen. Detsamma, det är så fint att se dig. Verkligen. Välkommen till Hillevård. Tack ska du ha. Bra. Vill, det var inte igår. Either that's a friend or a relative. Most likely a relative. Sånt till Ulf Bagge. Äger av Bagge Investments. Så hälsar man. Hej, Erik. Trevligt. Hej, Alexander. Sträck på dig. Uniforms. Bring back so much snow. Ska vi gå lite inåt kanske? Absolut. Mm. Kul att ha det. They're either best friends or close relatives. Vänta. Kan vi få en bild där prinsarna bär in sina väskor tillsammans med sin syssling? Det är underbart. So is their cousin. Okay. Oh. Jag kan ta den, det är lugnt. Pose Rebecca camera now. Click. Click. Pose Rebecca camera now. Click. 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 Det är lugnt, August. Click. Click. Jag tänker om du får med den där uppe. Wilhelm? Smile, sir. Be happy. Tack. He's just going through this stuff. He's ready to go. He's over it. Can stand it. No, he's shaking all his headmasters, house masters, and kitchen heads, and all these people from private schools. He's shaking all their hands right now. You know, because he's the prince. Sista bilderna nu. Sen ska vi till kyrkan där skolans kör vill välkomna prinsen. Okay, post on my camera now. Click, click. Post on my camera now. Okay, let's see all the students. Oh, he a big shot now that he's Prince Cousins here. Okay, all this. Oh, they know each other. They know each other. Most likely from growing up from school. Because she looks like her family has money. So her family must be wealthy rich. But they need to get power into the crown. They want a crown on their head. Det gäller ju att lägga en stadig grund innan de får för mycket självförtroende. Felissa är modern adeln. Okay, give us a little quiet. Whatever happened to the funky race? A generation lost in peace. Was life supposed to be moving? Ursäkta, skulle du kunna sjunga lite högre? Oh. Oh,
Oh, this is a LGBTQIA+ series. Oh, was that the reason why he was so angry in the first when he was fighting at the club? And that's his love interest. Okay. Sing for the prince. Sing for the prince. I'm sing for the prince. I'm sing for the prince. Kan du flytta er lite mer tillsammans? He was showing the prince good throat. Och Therese springer med. Don't mind me. Oh, it's gonna be such a hard fight if he ever loses his brother. Så det är helt omöjligt att få in något. Säpo har ju skrämt upp hela personalen. Alltså vi är tvungna att ha ett jävla läkarintyg för att ta med min medicin. Jag har lovat Erik att jag ska ta hand om Villa. Och jag vill ge honom den vildaste nollningen någonsin. Vill bli ihågkomna av framtida kungen som årtiondets legender eller som de som inte ens kunde fixa lite skit skål till prinsen. Trying to impress his cousin. Okay, you better impress her. Han då? Externen? Impress. Man måste väl känna någon som köpt hembränd. Minns ni när han kom fram till oss första veckan? Och bara, tjena, jag spirat. Som att vi skulle ha något gemensamt. Usch. That was kind of nasty, not nice. Wow, alltså jag är så avis. Jag fick ju dela rum fram till typ 3:an. Jag kommer inte palla 3 år här, Erik. Okay, so that's his brother's name, Eric. Gör som ettorna gör och som 3:orna säger så lär du dig snabbt. Ja, som August säger alltså. Han är så jävla störig. August är familj. Du kan lita på August, han är som en bror. Vem fan pallar leva så här? 3 fucking år alltså. Lyssna, det är inte bara bra för dig. Allt du gör speglar oss som familj. Du måste sluta tänka bara på dig själv. Det är inte så svårt. Du måste kunna hålla upp en fasad också. Oh, dare you talk to me, sir? I will be the king. You are the prince. You are below me. Oh, he really is gonna miss his brother if anything happens to his brother. Han måste verkligen gå nu. Ja, men jag måste gå nu. Varför då? Nej, lämna mig inte. Nej, men... På riktigt. Jag måste gå. Nej, jag måste verkligen gå. Okej, William. Det räcker. Jag måste gå. Om du anpassar dig blir ditt liv helt enkelt lite enklare. Oh my god, is that tears? No, not really. Nothing yet. Hälsa mamma och pappa. Stuff in a long time. Come on, Twink. One thing about the internationals, they always deliver drama. Oh, so he's gonna go up to him right now because he want to ask him for booze for the party tonight so he can impress his second cousin who's a prince. Är det ett prank eller? Nej, jag ville bara säga hej. Jag vill inte hälsat. Okej, jag har gått här i över en månad. I have a feeling these two friendships gonna cause a problem. Du känner inte någon som kan fixa alkohol? These two friendships gonna cause, well, not friendship, but mostly dealings of business will cause an issue in the future. Så du tror alla som inte går på skolan langar eller vad? Så vi ska ha en invigningsfest för Wilhelm. Om du lyckas fixa en kontakt som kan fixa sprit, då kanske jag kan göra ett stort undantag och bjuda med dig. Och då är det väldigt få eftersom jag får komma på sånt. Why is he going to him asking for booze? Doesn't he come from a family of money? Why didn't he use his money? Get it? Confusion? Fixar du eller? Ja. Tjejer, mjuka händer. Men han blir stressad när Here comes Rich Brat. Då får du hoppa över den här lektionen då, så Sara, kommer du Here she goes. Let me try to get this character. Bra där. This girl is basically a commoner, and she is taking care of her horse. Fatta höger Did she come her horse? Stella, gör en halv före du fattar galopp. Så, aktas. Bra.
She's taking care of her horse. She doesn't know how to control her horse because her horse is not used to you, man. Your own horse that you're paying for. Bitch. Det är min häst, jag kan rykta själv. Det är lugnt, jag gillar att göra det. Vill du att jag ska kratsa hovarna? Ja. Nu har jag fastnat så mycket skit under 5 minuter i ridhuset. Jag sa ju nej. Sara. Jag är snart klar. Du kan gå. So they're related. They're related. They're related. Is either these two girls gonna hate each other or become friends? Vill du att jag ska rida honom innan eller efter som en gåva? Hejdå. Oh, so she's not doing all the riding and stuff like that for the horses. The girl is. Okay. Hon kan inte snacka med dig sådär. Det handlade inte om mig. Okay. This shows. These kids Jag får rida och hjälpa till hur mycket jag vill. Det är perfekt. Jag vill bara inte att du ska bli dåligt behandlad igen. Jag tycker att det är bättre än Marieberg. Här är i alla fall ingen som jävlas med mig. Jag vägrar gå om ett år igen bara för att jag är rädd. Oh, they can't be missing the bus. They can't miss that bus. Berätta om någonting är fel. Remember when me and my friend was running the bus that one time after leaving work so late. Okay, now we're on the bus ride. We're going home, back to our common home, while these other rich kids live on campus. Hej Simme, vad händer? Okay, so that's a Fick du friend. med den här uniformen varje dag nu? Nej, det är bara nu när prins Wilhelm börjar skolan. Prins Wilhelm. Är han lika kaff i verkligheten? Oh, I noticed who this face Har ni looks sett so giften med familiar. slagsmålsklippet eller? Are you guys? Ska visa. Especially his face looks so familiar. Didn't choose Thug Life. Thug Life chose me. Meme culture. So influenced by the show. Oh, she likes to prank. Go ahead, girl. Get your rocks off, girl. Release that stress. Release it. How insane is it that this place costs like $20,000 a year and yet the shower's on cold after 2 seconds? I guess I should be thankful that we don't have to share like So- this. Do you think the prince shares? We're not using hand sanitizers? Do you think royal dick is different than regular? Men ew, Maddie. I'm not the one watching porn. Gör jag ju inte. Oh, and she's touching her face. Girl. Oh my god, Felice, you have to stop stalking him. Why are you even so obsessed with Why are him? you so obsessed You with don't me? need him. You're from like the richest family För att han är ever. kunglig. Okay, but if it's about being royal, why don't you just hook up with August? He's The obviously cousin. into you. And they're And like he's their cousins, cousin. right? Yes, he's their second Nej, cousin. de är sysslingar. Och för det första så Oh, måste man second tänka cousin. till Excuse lite me. när man ska gå med samma person She i don't want 3 the år. second. Som att She bli don't want the first. avstämplad. She want. Ja, och för I det don't andra blame så your sister. tillhör You wanna August go down. inte kungahuset Your family's på samma already sätt rich. som Wilhelm. Why go down? Även om han Why? tekniskt sett tillhör kungafamiljen. Don't blame me. I don't get it. Ja, men Augusts barn blir liksom inte prinsar och prinsessor. Oh, she wanted to be a prince or princess. Oh. Okay. You're not having dinner? Jag är inte hungrig. Okay. She's not hungry because she's horny. Why are you so horny? So you tell me she don't control her horse, she don't know to ride a horse or anything with her horse, just to post on social media? Oh god, this is so bad. Gaffeln ska vara på vänster sida. Jaha, har du köpt ketchup? Now we're in the commoner's home. Sådär. Precis.
Oh, so family oriented. It's so funny to me that every time someone is not rich or have enough money as the regular folks, they seem so family oriented and everything together and so much loving. But all these rich people have so much issues. Please. These bitches are miserable too. Ja. Simon, sluta. Oh, excuse me, Miss Bougie. Jag glömde servera. Oh, girl over there has been free Bougie. Äckligt. Por favor, Simon. Mamma, kan du sätta lite ordentligt? Det är inte så trevligt i matbordet. Oh. Hur går det i stallet? Oh, she's been real bougie. Hur är tjejerna då? Några nya kompisar? Det är inte bara tjejer, mamma. Det är killar också. Såklart. Och nej, inga nu. Oh, she don't like being poor. I'm sorry, she don't like being working class. Jag skulle behöva ett par nya ridbyxor. Va? ¿Y las que compramos? Las que tú tienes ahora? De håller på att gå sönder. Ja, men det är det som händer när man köper billiga. De håller inte så länge. Yo creo que es ridículo gastar tanto dinero en ropa cara solamente para impresionar a la gente en la escuela. Det är inte det handlar om. De håller på att gå sönder mellan benen, de går inte att använda. Varför är du så snobbig, Sara? Yo no quise decir eso. Lägg det inte i, Simon. Om det var på någon skola som de brydde sig om sånt så var det på Marieberg och inte Hillerska. Det var med blandning av folk. Slap her in her throat. En blandning av losers som aldrig kommer bli någonting, ja. Men vad fan säger du? Kan du chilla? Kan du sluta vara så på mig? Jag vill bara gå i skolan i lugn och ro. Jag behöver inga vänner, för jag inte fattar. So she's upset from earlier because the girl told her that she can clean the horse, what do you call it? The horse hubs. And she asked the girl when she can ride a horse either the morning or after. And the girl said no, so she's upset. Therapist, Är det någon som skolan fixar? Ja, alltså det är några 3 som fixar. Alla får inte komma, men vi får komma så. Also, he feels special because the second cousin asked him to get some booze. And if he gets the booze, he will come to the party. So he's telling his mom that he makes friends. That ain't friends, sir. That is business transaction. Get it together. Oh, now we've seen the rich eat. Because now they have to wait on the head table person come first before they can eat. Okay. I knew if I went to a boarding school I would have strangled somebody because I couldn't. Private school is good enough, but I couldn't. Hur funkar det här? Give my food. Give me my food. Ja, just nu äter vi på husbad. Yes, the housemaster. That's waiting house. Man lov att ta mat 2:orna och sen till sist vi 1. Sen då? Eftermiddagen. Då har vi något som kallas Lexis. Och sen efter det så har vi fritid och vi kan spela spel eller I'm starving. träna vad vi vill. I'm dying. Så det är skittråkigt för det I need mesta. something to eat. Det är skittråkigt. When this headmaster, he's taking forever to show up. Ja, jag håller med. Det är rätt skönt. The minutes is going by, the time is going by. We're talking, we're socializing, we get to know each other. vet vi också. Ni får ha en egen åsikt. I'm ready to eat. Oh, there he goes. God kväll, mina herrar. God kväll, far. I want food. Har, som ni alla nog lagt märke till, en ny skogsbackare hos oss. Så låt oss alla se till att prinsen känner sig extra välkommen. Can we get my food? The prince is okay. Can we get her food? Gode Gud, välsigna maten på vårt bord. I Jesu namn. Amen. Amen. Food. Var det mycket som köpte So ut now till we're er back på midsommar? to the working class home. I think he's playing video games. Skulle köpt av Stoffes brorsa när han åkte till Magaluf. Varför undrar du? Nej, det var en på skolan som undrade om jag kunde köpa ut sprit till någon invigningsfest. Det som ni är bjudna på, eller? Vi är inte direkt bjudna, men om jag kan skaffa sprit så kanske jag kan ta med Sara på festen. Hon behöver ha lite kul. Men bro, fan, håll dig borta från Micke. Så det blir alltid så deprimerande att träffa din farsa. Oh, he really wants to get this stuff. Maybe he do have a thing for the prince. Okay. Let's see who's who.
Is that the friend? Oh, let me come home. You'll feel better soon. Mama Darius is sad. Boy, you'll be alright. Be okay. Klockan är 07:10. It's past 7. Tack. Oh, so they have somebody who go run away. Where was he when I was in school? Överens om att mord är högst upp på listan, följs av pedofili och Wait, never mind. I used våldtäkt. to have a roommate who used to do that. Men om vi ställer två inte lika laddade handlingar mot Please varandra, get ready to go to vad säger ni work. då? Walter? Alltså skatteflykt, då har man ju tjänat massa pengar. Och de har i alla fall bidragit till något i samhället. Skapat olika arbetstillfällen och så. Okej. Stella? Ja, alltså bidragsfuskare är ju ingenting tillbaks. De bara tar. Så det är värre. Henry? Ja, alltså om man skulle sänka de höga skatterna skulle inte företagen behöva flytta ut sina verksamhet utomlands. Det är som på min pappas gård till exempel. Där har de jättesvårt att få ihop det på grund av de höga skatterna. High taxes. Simon? Är det något du vill dela med This is resten a av very klassen? quick conversation between the classes. Varför säger man skatteflykt och bidragsfusk? Det är okej när rika fuskar, men när fattiga gör det så är det fett skevt. Det heter ju inte ens bidrag för de rika, det heter ju avdrag. Men som din farsa, vet du hur mycket han får i EU-bidrag varje år? Vad fan jobbar din pappa med då? Inte det språket, tack. These kids are very rude. Ja, jag vet ju vilka de största bidragstagarna i vårt land är. Simon! Du springer som ett gäng fucking tanter! Fan, snabbare kan du He said your family had money, but you guys are the biggest welfare grabbers out there. Ooh. He said it, I didn't. Also, Prince is intrigued because he loves him a rebel. Oh, the cousin is not pleased with this. The cousin is not pleased with this. Det gör jag inte heller. Men du äter oss. Man måste äta lunch någonstans som extern. Oh, okay. Väl hälsat mig. Jag heter Wilhelm. Simon. Simon, Wilhelm. Jag tyckte det var Simon. bra det du sa där inne. Simon. Det var bra sagt. Okej. Varför sa du inget då? Because he's not supposed to say anything. He's a friend. Jag ska inte yttra mig politiskt. Ville, är du snäll och kommer över en stund? Oh, told you. Second cousin said, not this commoner. Oh god, this show is really good. Nej, Nils, flytta på dig. Jag är lite undantag idag. Du får sitta med oss. Oh, because the freshmen you just did an end. I forgot the second cousin's a third year. But he's making an exception because he want to become closer to family. I think something's going on here because I don't think he has money. Something's going on financially for that cousin. Something doesn't Vi seem behöver vara right. ensamma med honom för att svära brödraskapsed. Det är hela gänget från kuppfacken som kommer här och köra med mig. Ursäkta, kan vi prata? Om min syster också får komma på festen så fixar jag det där du vill ha. På riktigt? Okej, fett. Men det är ingen chans att man blir blind av ert hembränt, va? Okay, so no, he's making the deal that if him and his sister can come to the party, I will get things that you need. He says, sure, no problem. Svinduktig. Yes, of course. Se till att du... Now he's telling him, welcome to the social life. Okay. Ooh. I need that second cousin. That shit gets free. Get the state of free.
Simme? Hej. His dad? Ja, för fan, kom in. This must be his dad. What is he, a drinker? Drugs? What is he? Kommer ifrån plugget. Ja. Det är lite stökigt här just nu. Oh, the dad is on some. Wonder why the girl has such a daddy issues. Ja, hur är läget då? Det är bra. Hur är det med mamma och Sara? Det är bra. When is the last time he cleaned his house? Här med ryggen. Is that a small sandwich I see? Jag har fått en ny medicin. Hur är det med Sara och mamma? Fan vad kul att du är här. So I'm assuming they don't see each other often based off that one sentence. Trivs du i nya skolan? Jag skulle behöva få hjälp med en grej. This is such an awkward father and son situation. Jag vet att du köper ut. Oh, not dealing booze. Everyone knows. Oh. Och jag skulle behöva för en fest. Alltså ring inte till mig. Jag dricker inte. Ja. Jag minns hur det var när man skulle impa på någon tjej. Oh, to impress a girl. Jag är gay, pappa. Ja, förlåt. Oh. Snygg kille då. He said no hoes to impress a girl. He said, Dad, I'm gay. He said, oh, I forgot. I'm so Fan, det är sorry. klart farsan fixar festen. Oh. Men säg inte till någon att jag har varit här. Det är nog bäst så. Oh, so the mom, the sister, jag fattar, is on bad terms with the father. But he's not, really. He's more forgiving to the dad. I wonder if something's going to happen where he shows up and we get to see that nasty reaction to the sister. She's already upset with like, oh, hazing! Call it. Oh, I need the soundtrack for this first episode. I need it. Oh my god, that's disgusting. Ooh. That's disgusting. Jag svär på att aldrig svika. We don't even know what they have. We don't know what they have to be. Jag svär att aldrig svika Skogsbackens stolta traditioner. En gång en broder. Alltid en broder. We don't know what they have. Ew. Bum trying to touch me. Grattis till en avklarad invigning. Och välkommen till palatset. Sorry om det blev lite rough. Tänkte bara att du inte So he do all the hazing, drink that stuff to get initiation into the palace, into this high-class society with his wealthy brothers. Disgusting. Now we're back to the party. Oh, I need the speed. Men problemet är att vanligt folk kommer aldrig se dig som en dom. I'm gonna get it one day. Du skulle kunna I'm gonna get it one day. och ingen skulle säga ett ord.
Nej. Jag lovar. Fan, det var vanligen då. Something's wrong with that cousin. Okay, here comes the two ones. Here comes Simone and his sister. Ooh. The prince. Oh, he sees the man and the prince sees him. Come on, Twink. Nu sjönk Vasa! Botten upp! Dun, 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 dun. They say. Ooh. But someone's getting drunk. Someone's getting tipsy. Someone's looking at me. Here comes her slutism. Ooh, not Miss Rich Princess throwing up. Nej. Du får inte berätta för någon. Varför skulle jag göra det? Det är skäckligt. Oh. Oj. That is making. Du är ganska speciell. Jag har Asperger, vet du vad det är? Och så har jag också ADHD. Asperger and ADHD? Den är inte lika märkvärdig. Det är ADHD. Är det lockigt? Ja. Vet du hur lång tid det tar att platta det? Jag orkar inte. Men gör inte det. Fast jag måste. Nej, du måste inte. Det är fint som det är. Så. Det är fint. Kaffe. Oh, she really wants to be in the high class society. She really want to be up there. She's such a nice girl, but she seems like a bitch. Come on, Twink Prince William. Tja. Hur är läget? Det är bra. Now the gays are uniting. Jag måste gå. Okay, Prince William, follow your friend. Vänta. Jag tänkte gå ut. Oh, he wants that. He better run after. Ska du hänga på eller? This is tempting. Är hon Felice vänner? Jag trodde inte det. Takes a fool to remain sane. Oh, he's drunk. The prince is drunk. Takes a fool to remain sane. Det var en sån. Every morning I see getting up to bust the picture now. Vad tyckte du? Om när jag sjöng den? Det var fint. Det var så många röster liksom. Det var som varenda människa på den där scenen där som stod där bredvid det var liksom själva liksom i sin röst liksom i musiken typ. Och sen så sjöng liksom som du typ så här, eller liksom högst. Och så hörde jag liksom typ att du sjöng från hjärtat ändå liksom. Here comes the first spark. Trivs du här? Oh, ask me if he likes it here. Here comes the spark. Trivs du här? Do you like it here? Ja. Like it at the school or like the position you guys are in now?
which is that be specific. Ville! Well, Are they gonna get it? Ville! Ville! Han ligger väl och strular med någon. Skiter i det. Vad strul? Har han gått iväg? Han gick inte iväg med polis. Fan vad tyst. Ja, de gick ju ett helt gäng. Ville! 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 Sluta, du får inte. Ville! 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 Oh. Okay, guys, as you guys can see, that was cut it off there. That was the end of the Young Royals series on Netflix. The first season, I mean, not first season, the first episode was good enough. As International Fish never disappoint. I love international stuff. They give me what I need. America, I'm gonna keep one eye open. But this is enjoyable. I love this Young Royals. So I need to go watch episode 2. Bye. Whatever you guys want me to react to, feel free to leave a link below in the comment section and get to it. So, bye.